Välkomna att fira gudstjänst med oss i Smyrnakyrkan denna söndag. Jag hoppas att ni har haft en riktigt härlig solig helg så här långt. Och mitt namn är Matilda Adrian och jag ska försöka leda oss igenom den här gudstjänsten. Efter en veckas paus från vår gudstjänstserie som vi kallar för Hela livets kyrka så är vi nu tillbaka.
Och den här serien gudstjänster utgår från psalm 23. Och idag så är vi framme vid vers 5 i den här psalmen. Och det är den som Urban Ringbäck kommer att predika för oss utifrån. Och ämnet för dagen är när krisen kommer. Men innan vi släpper på Urban så ska vi även få prata med Elin Resell utifrån just det här ämnet. Men på ett annan vinkel helt enkelt. Vi tar och börjar med att be för den här gudstjänsten. Tack Jesus att vi får fira gudstjänst så här tillsammans denna söndag. Jag ber att du med alla som medverkar och är inblandade på olika sätt för att vi ska få vara din röst ut till alla som nås av det här. Oavsett när de nås av det och oavsett hur de nås av det. Låt din röst få prata till precis varje enskild person som behöver höra det de behöver höra. Vi lägger den här gudstjänsten i dina händer. Amen. Vi är ju en kyrka som har en superstor kyrksal som vi längtar efter att få fylla igen. Och nu börjar man känna att det närmar sig verkligen. Men även fast vi inte har kunnat göra det på väldigt länge så innebär inte det att våra projekt och verksamheter står still. Utan allting är ju i full gång, även om mycket har fått ställa om och se lite annorlunda ut under det senaste året. Men på paus, det är inte Smyrnakyrkan och många andra. Och därför vill jag påminna om att vi bygger kyrka tillsammans och det är det som är så viktigt. Både fysiskt med olika uppdrag men också i bön och ekonomiskt. Så jag vill bara liksom uppmuntra att glöm inte att bygga kyrka även fast vi inte är fysiskt tillsammans. Ni får jättegärna vara med och stötta den här verksamheten och kyrkans projekt. Det kommer upp ett swish-nummer i rutan så att vi kan vara och samla in kollekt helt enkelt. Vi tar och sjunger en sång tillsammans och tack för din gåva.
I den här serien gudstjänster så har vi även med oss ett intervjuinslag. Och idag så är det, som jag sa, Elin Risell som vi ska få prata med. Välkommen Elin! Tack så mycket! Så roligt att få prata med dig idag. Ja! För de som inte känner dig, vem är Elin lite kort bara? Ja, till vardags så studerar jag. Ja, alltså lite bakgrund. Så jag har varit en del av den här församlingen sedan jag var liten. Mm. Det kanske är ungefär så. Det är den. Ja, men du är uppvuxen i kyrkan, eller i Smyrna. Ja, precis. Så roligt. Och vi har ju dagens ämne är ju när krisen kommer. Och det finns ju väldigt mycket olika typer av kriser. Det finns ju de som är en kris, en omedelbar kris. Och sen så har vi ett år av pandemi bakom oss, och inte bakom oss än, vi är mitt i det. Men det är ju en långdragen kris. Så jag tänker att vi börjar där. Hur har det här året påverkat dig? Det har nog gått i ganska mycket i vågor. Mm. I perioder så. För ett och ett halvt år sedan ungefär så kom jag hem från bibelskola. Så att jag kom hem ungefär lagom till att pandemin drog igång. Mm. Vilket gjorde att jag tror att omställningen och liksom att landa hemma har tagit mycket längre tid än vad det kanske gör annars. För du var också på bibelskola, inte i Sverige. Ska Nej, precis. Det blir väldigt omställning. Precis. Så att jag var borta i några år egentligen, fram och tillbaka. Så att nu när jag såg fram emot att komma hem liksom, och landa hemma och så där, så blev det ju väldigt annorlunda från vad jag hade tänkt mig och sett framför mig. Ja, så att det har ju absolut varit annorlunda, och ja, nära och kära som inte bor där jag bor, som gör att det har känts ganska ensamt i perioder. Mm. Ja, så att det har varit många liksom, mycket så där förhoppningar som har byggts upp. Och så här, ja, men tänk där framme, då kanske man kan göra det här. Och mycket hopp som liksom har grusats, som sen har behövt. Liksom, okej, men vad händer med detta nu? Ja, då kanske vi ser det lite längre fram i tiden. Så som det säkert har varit för väldigt många. Ja, jag tror att det är många som känner igen sig att hoppet bara skjuts. Man försöker ta tag i någonting hela tiden. Men det, mycket har ju verkligen pushats på vidare hela tiden. Mm, verkligen. Om man ser året i sin helhet då, vad har du saknat mest? Om man kan välja någonting. Nej, men vad har varit liksom den största saknaden som har gjort påverkat dig? Jag skulle nog säga två saker. Mm. Delvis, som jag lite kort nämnde då, så har jag saknat liksom vänskaper, eller så gemenskap kanske jag ska säga. Speciellt liksom, när jag kommer från en gemenskap på bibelskola som var där vi gjorde det mesta tillsammans, så blev det en väldig omställning att komma hem och när det var så annorlunda. Så att en gemenskap har jag verkligen saknat där Jesus också får vara i centrum. Precis. Och till det så hör ju då liksom det här med att få sjunga lovsång tillsammans som betyder väldigt mycket för mig. Och få se liksom att man är många, man är fler som, liksom, som älskar Jesus. Så att de två, gemenskap och lovsång och liksom gemensam gudstjänst, det har jag saknat. Att fira gudstjänst på riktigt tillsammans. Ja. Det är ju, även om man gör det digitalt så är det är ju en annan sak. Ja, verkligen. Kan vi vara man är ju ensam fast tillsammans. Eller? Verkligen. Ja. Och särskilt då när du kommer hem och tror att du ska få liksom, vad kan man säga, fylla på det här som du har nästan missat då i några år och varit borta. Och sen så är det ändå inte riktigt möjligt, särskilt att ha folk även i andra städer men också andra länder som du gärna vill liksom, helst vill umgås med. Då det påverkar ju jättemycket. Men om man ser till din tro då, hur har det påverkat tron på något sätt det här året? Ja, absolut. Den har ju på något sätt liksom prövats. Det känns som att så mycket har skalats av liksom, från alltså, lager som har varit så här, det här är jag och min relation till Jesus tillsammans med andra. Men vad händer när jag inte är tillsammans med andra? Liksom?
hur ser min relation med honom? Har jag en relation med honom då typ? Eller så här, vad, hur ser det ut liksom, i mitt liv? Så att där har jag också liksom prövat. Så jag tror att jag ändå har växt liksom, i det under tiden på olika sätt. Att så där, ja, men hur spenderar jag tid med Gud och så? Ja, den ser ju annorlunda ut och man får liksom... Vissa gånger när jag sitter och liksom tänker att jag ska spendera tid med Gud så är det ju verkligen så att jag inte märker någonting alls utan det är lite torrt. Medan andra gånger så märker jag liksom hur Gud kommer nära och att det är så speciellt att få ha sådana stunder där man liksom känner att så här, ja, det är inte bara när vi är gemensamt liksom i gudstjänst utan han är här med mig också. Superviktigt. Ja, så att, har du känt någon skillnad på det? Alltså har det blivit mer att du får söka, alltså göra det själv nu än vad du hade gjort annars? Eller hade det liksom, har det alltid varit en naturlig del för dig innan också? Nej, inte alltid skulle jag nog inte säga. Det är nog de senaste åren som jag har tänkt mer så. Liksom, att så här, jag älskar att göra det här tillsammans, men jag älskar också Gud själv. Eller när jag är själv också. Och hur ser det ut att älska någon? Ja, men då spenderar man tid tillsammans. Liksom. Eller det är i alla fall ett av mina kärleksspråk. Liksom, att säga, ja, men då vill jag spendera tid. Så att det är inte helt nytt, men inte heller liksom, självklart. Utan något som jag ändå får liksom, pusha mig själv lite grann och göra. Det kanske fick en extra push när det liksom, gemensamma fysiska har ju verkligen försvunnit. Och det tror jag att många har nog svårt för det. Eller det blir ju svårt för att så här, vem är jag själv och vem är Gud om jag är själv? Ja. Och det är det som också har lyfts ganska mycket i gudstjänster är att Gud är med i vardagen. Han är ju inte, man har ju inte bara Gud på söndagar. Exakt. Och det är väl det som är viktigt. Det här är ju då, om man kan se pandemiåret som ett långt vardagsår. Ja. Att vi har inte fått ses tillsammans men att snart så kanske vi har en riktig söndag tillsammans igen. Ja, det ska bli... Men det är fantastiskt att få höra hur, för jag tror att det är nyttigt att folk får höra att fler har fått ställa om även i sin relation till Gud. Ja, verkligen. Men du känner dig starkare? Eller hur känner du, har du varit arg på Gud? Eller kan du vara nöjd med Gud vad han har gjort det här året? Och bra fråga. Det känns som att när till exempel när liksom jag haft en längtan och liksom jag ser så här, där framme så kommer det här ske som jag längtar efter jättemycket. När det då inte händer så, och hoppet grusas, då kan jag känna mig väldigt besviken och arg och trött. Liksom. Ja. I efterhand så tycker jag ibland att det är lättare att se liksom, vad Gud har gjort och att så här, okay, han var ändå med. Och planerade det här så det skulle bli på det sättet och det blev bra. Man vet liksom inte riktigt om det som händer är en, om man ska kalla det, a blessing or a curse. om man ger det till Gud så tror jag att han kan göra det liksom gott. Så att, ja, det är någon slags blandning där. Men ja, jag försöker liksom att lägga det i Guds händer. Men jag tror att det är väldigt okej att vara arg. Och få bli upprörd på att allting, alla planer försvinner, alla sammanhang försvinner. Men att ändå i efterhand kanske man ser att det var meningen med vissa saker också. Ja, man är ju människa. Man måste få vara människa. Ja, men det är faktiskt väldigt bra. Det är precis så det. Ja. Men tack så jättemycket Elin att du vill dela med dig av lite av ditt år. Ja. Och hur man kan få ha det och att vi inte är själva. Tack. Tack. Nu tar vi och sjunger en sång. Varje gång jag vill resa mig men för mina egna konstruktioner inte höll. När min resa gick åt ensamhetens håll. Där fanns Jesus. När det mesta som jag byggt på gått i kross
de vänner som jag haft fanns inte kvar. Ja, jag såg det inte då men ser idag. Där fanns Jesus. Sorg och i min saknad fast besignelse som göms i all min bråte. När jag sökt, när jag famlat, när jag irrat där jag vandrat, ändå jag inte visste eller så det. Där fanns Jesus. Ja, jag vet att jag en av världens mest älskade texter överhuvudtaget. En psalm för hela livet, så har vi nu kommit fram till de här raderna. Du dukar ett bord för mig i mina fienders åsyn. Du smörjer mitt huvud med olja och fyller min bägare till bredden. En mig närstående filosof, 5,5 år gammal, säger plötsligt för någon vecka sedan till sin mamma: vilket äventyr som ligger framför mig. Vad menar du, säger mamman och får svar: livet förstås, mitt liv. Ja, livet är ett äventyr. Han har helt rätt. Ett äventyr är ju ett positivt ord. Men det blir inget äventyr om det inte också innehåller risk. Fara, det är det som definierar äventyrets spänning. Vi har kommit till den femte versen i herdesalmen. Salmen som också så mycket återspeglar Jesus som den gode herden. Salmen om livet, och plötsligt dyker det nu upp ett hot, en fara, ett hot emot livet. Herdens uppgift är ju bland annat att ge skydd mot de vilda djuren, mot de fientliga, kanske strövskarorna som fanns på den tiden som ville stjäla fåren. Som ju var ett stort värde i människors liv. Fåret i Bibeln är ju faktiskt en bild av människan och mänskligheten. Och med hela Bibelns budskap i ryggen så kan jag säga att fienden här
inte i första hand ska förstås som mina motståndare, som människor överhuvudtaget, utan en allestädes närvarande ondska här i världen. Och den finns omkring oss, men den lurar faktiskt också inom oss. Den kan göra en maktmänniska av en som verkar from som ett lamm. En mänsklig ideologi som kan låta vacker och måla himmel kan skapa ett helvete på jorden. Vi människor kan både vålla krisen och drabbas av den. Allt det här tillhör de villkor som äventyret vilar under. Därför talar salmen in i en stor allmän existentiell fråga. Hur hanterar vi både som mänsklighet och som enskilda människor livets risker och kriser? Det är bara att flytta bokstäverna lite så blir risk plötsligt till kris. Och det kan gå så oerhört snabbt. Vi känner alla till att det finns faror och risker liksom där borta någonstans. På distans. Jag vet inte hur många det är som har skriften Om krisen eller kriget kommer kvar eller vet var den ligger. Eller har den framme för daglig läsning. Nej, vi påminns liksom, men sen lägger vi bort det och hoppas att krisen inte kommer eller gäller oss. Men kanske plötsligt kommer den nära och vi befinner oss liksom inom synhåll för det som hotar våra liv. Salmen beskriver läget när krisen eller olyckan grinar oss i ansiktet. Ett dike då, det är att gömma undan, förtränga, låtsas som att det inte finns kris eller krig eller konflikter eller vad det nu är. Vi bara lever på, låtsas som det inte finns. Och det andra diket, det är att vi låter hela vårt liv definieras utav krisen eller oron för vad som kommer att hända. Det liksom ligger en varg eller ett lejon gömt bakom varje ny klippa, varje ny törn i livet. Det kanske kan vara, ja det kan vara tjuvar och banditer bakom varje husknut. Varje oroshärd i världen betyder att kriget är hos mig när som helst. Det kan ju finnas virus och bakterier överallt, så det är bättre jag isolerar mig för gott. Och varje egen svaghet blir till en ständig rädsla att misslyckas. I det första diket så kan ju bli så att vi saknar helt beredskap när krisen och olyckan verkligen slår till. Och då kan den skada oss mer, till och med beröva oss livet. I det andra diket riskerar vi att själva rädslan, fruktan för krisen berövar oss mycket av livet eller kanske hela livet. Jag tror att det sistnämnda oftast är ett större hot mot livet. Vi kan själva bli vår egen fiende. Men budskapet i salmen är Guds närvaro finns mitt i våra kriser. Och det har vi hört om i Elins vittnesbörd alldeles nyss här. Och i sångerna, där fanns Jesus. Därför blir det så starkt för mig att den gode herden dukar ett bord i fiendens åsyn. Alltså förnekar inte ondskans och riskernas närvaro, men låter inte det onda eller faran sätta agendan. Han sätter själv agendan när Herren dukar ett bord, smörjer med olja, fyller bägaren till bredden. Eller som det stod i den tidigare översättningen, så det flödar över. Låt mig stanna för de här tre sakerna. Bordet, oljan och bägaren. Jag tror att de har en djup betydelse som mycket i Bibelns värld och handlar om livets viktigaste behov.
Eftersom vi både är kroppsliga, själsliga och andliga varelser så betyder det här, tror jag, både kroppsliga, själsliga och andliga verkligheter. Och predikanter brukar ju bara tala om andliga verkligheter. Så nu gör jag inte det till att börja med, utan låt oss bara se på de två första. De kroppsliga, själsliga behoven. Det dukade bordet handlar om det dagliga brödet, maten, näringen, överlevnaden. Smörjandet med olja, den väldoftande och hälsosamma olivoljan, den hade också flera betydelser. Man smorde sitt ansikte när man gick ut för att möta varje ny dag med värdighet. Det var liksom morgonrutinen när man vårdade sin kropp och sitt yttre för att kunna möta omvärlden. Man smordes också när man lämnade en tid av sorg bakom sig för att gå ut och möta livsäventyret igen. Man smorde med olja efter en tid av sjukdom, ett hälsans och livslustens tecken. Nu ska livet gå vidare. Man smordes i samband med att man satte sig vid en måltid för att umgås och hämta kraft och motivation ur vänners gemenskap för den fortsatta spännande livsresan. Den väldoftande renade olivoljan, den står för livsmotivationen. Och till sist bägaren då. Jag tror den står för den berusande glädjen, festen, tacksamheten över livet. Att fira att vi finns till, att vi lever här på jorden. Livsglädjen. Kanske har nu det som hotar livet, det du har blivit drabbad av eller är rädd för, slagit dig till så att de här sakerna har du berövats. Att kriser och konflikter har berövat dig din livskraft. Att prövningar, sjukdom har gjort att du håller på att förlora lusten att leva. Svåra livsupplevelser, kanske trauman, sorger och förluster har gjort att livsglädjen har liksom inte riktigt infunnit sig. Den bubblar inte längre i ditt liv. Eller bara rädslan för ovanstående har reducerat livskraft, livslust och livsglädje. Mitt i en farlig och riskfylld verklighet, i så att säga fiendens åsyn, så vill Gud att du ska leva. Han vill ditt liv. Han vill att du ska leva fullt ut. Det är omöjligt att navigera riskfritt i livets äventyr. Men vi erbjuds här en himmelsk herde, en vägledare. Och han vill duka ett bord mitt i en ond värld. Det finns liksom en dubbel närvaro i den här salmen. Dels en hotande närvaro, men allra mest en skyddande, fridskapande närvaro. Som skapar trygghet mitt i rädslan. Här ropas det liksom i skräck. Vargen kommer, vargen kommer. Och samtidigt går det en herde omkring och säger: ja, jag vet, men nu är bordet dukat för dig. Vi ska äta nu. Men Jesus, ser du inte vilddjuren? Ser du inte tjuven? Ser du inte hoten? Jo, säger han. Jag vet, tjuven har kommit för att stjäla och slakta och förgöra. Men jag har kommit för att ni ska ha liv. Liv i överflöd. Och här går mina associationer till fantastiska berättelser på Bibelns blad. Paulus, som mitt i en fruktansvärd storm på Medelhavet, säger, sammankallar både besättning och flera hundra passagerare. Och så säger han i Apostlagärningarna 27, ni har varit utan mat i 14 dagar och inte fått någon näring. Därför råder jag er att äta, det behövs för att ni ska klara er. Ingen av er ska nämligen mista så mycket som ett hårstrå. Han kommer med en hälsning av hopp i hopplösheten. Och jag tänker ännu mer på Jesus som ordnar med en måltid medan hans och lärjungarnas fiender håller på att samlas för att ta livet av honom. Och hotet mot lärjungarna överhuvudtaget växer. Och det är där han säger orden: känn ingen oro,
Lita på Gud, lita på mig. Och vidare, min frid ger jag er. Inte en sån som världen ger. För Gud är hela livets Gud. Det hotade livets Gud. Jesus är det hotade livets herde. Eftersom han har mött allt vad livets äventyr innebär. Även den mörka sidan, hoten, så är han trygg trots dem. Lugn mitt i stormen. Han har besegrat livets fiender. Till slut även döden, den största av alla fiender, och vunnit seger. Hör vad han säger till dig. Var inte rädd. Här i texten så säger herden ingenting. Han gör någonting. Han dukar ett bord. Det talar om att livet ska fortsätta. Det är kris, men det slutar inte här. Ni behöver äta och dricka och smörjas med olja, för äventyret, livet, fortsätter. För evangeliet säger att det finns alltid en framtid och ett hopp. I den här världen eller i världen som kommer. I det här livet eller i livet som kommer. Men framtiden börjar vid ett dukat bord av nåd. Med livets bröd, med andens olja, med frälsningens glädje i överflöd. Jag måste till slut säga någonting om Guds närvaro i våra konflikter. För ordet fiende leder ju tanken särskilt till krig och konflikter. Och är det någonting som hotar världen och vardagen, så är det olösta, ibland permanentade konflikter. Det finns få saker som suger livskraft, livsmotivation och livsglädje ur oss som våra konflikter. Och jag vet, det finns inga enkla universallösningar på alla konflikter. Då skulle det vara fred på jorden och fred i alla våra relationer. Men ibland räcker det ju långt att veta att det finns en Gud. Det finns en god herde. Jesus finns där när vi kanske just är utsatta för orättvisor, anklagelser, när anklagelsen haglar fram och tillbaka. Du kan vara ett oskyldigt brottsoffer. För det är inte, man ska inte säga att det alltid är en rök utan eld, att det alltid finns skuld på båda sidor. Många av saltarsalmerna berör just sådana situationer. Men här måste jag lyfta in en sida till, som jag inte helt kan eller vill pressa in i just den här texten. Men måltiden i Bibeln som helhet, och faktiskt i de flesta kulturer, är ofta en försoningens måltid. Jesus talar om att vi ska lära oss att älska till och med våra fiender. Och att vi ska göra allt för att sluta fred med varandra medan tid är. Förlåta varandra. Och när förbund slöts, när fred stiftades, då åt man, och åt man ofta på biblisk tid. Herden som dukar ett bord, istället för att gå till attack mot fienden i den här texten, kan väl ändå ge oss en hint om just detta. Jesus, den gode herden, ger sitt liv inte bara för den ena sidan i världens konflikter, utan han dör för att i sin död försona hela världen. Och döda, står det, själva fiendskapen i Efeserbrevet 2 och 16. Demonisera inte dina motståndare, sådana som har andra uppfattningar om du eller finns på en annan sida i en konflikt. De är nämligen människor och inte demoner, älskade av Gud. Vår kamp är inte mot kött och blod, säger Bibeln, utan mot ondskans andekrafter, andemakter. Allt för ofta gräver vi ner oss i skyttegravar och skjuter salva efter salva av bitterhet och tror att vi ska segra på det sättet. Det finns en väl verifierad berättelse om julen 1914 i första världskrigets västfront. Skyttegravarna, dessa vidriga ställen, var så nära varandra att man kunde ropa till varandra över stridslinjen.
Den där julen hade många kristna ledare vädjat om vapenstillestånd över julen åtminstone. Men krigsherrarna hade slagit dövöra till. Och så händer det någonting där på julafton. Kanonerna tystnar. Ropen börjar ljuda mellan skyttegravarna på ömse sidor. Planer läggs och upp ur skyttegravarna kryper soldater från båda håll. Det utskiftas gåvor. Man äter och dricker där i ingenmansland. Man sjunger julsångerna och man spelar till och med en fotbollsmatch. Får väl kalla det en vänskapsmatch, eller hur? Och vänskapen går så långt att man hjälps åt att begrava döda soldater. De högre befälen var bestörta och arga. Men så här skriver en soldat till sin mamma i ett brev daterat juldagen 1914. Det här är den mest minnesvärda jul jag någonsin har upplevt och förmodligen någonsin kommer att uppleva. Det måste vara en särskild anda med julen eftersom vi idag varit uppe ovanpå våra skyttegravar. Andra dagar måste vi ju gå med huvudena väl skyddade. Ja, det jag särskilt lägger märke till i den här soldatens brev, det är där orden. Det måste vara något särskilt anda med julen. Vad är det för anda som Jesus kommer med till jorden? Kommer ni ihåg vad änglarna sjöng? För en publik av herdar och får för övrigt. Ära vare Gud i höjden och fred på jorden bland människor som han älskar. Han kom med ett budskap om fred till jordens ledare och jordens folk. Så var inte för säker att Gud står på din sida mot din motpart i en konflikt. Han finns där, det är jag säker på. Men kanske på båda sidor. Eller inte på någons. Jag tycker mig se att han rör sig i ingenmans land. Och håller på och ställer upp och fäller upp ett bord. Så kom upp ur din skyttegrav. Och ställ dig vid hans sida och hjälp honom duka ett försoningens bord i ditt livs och i vår världs konflikter. Det kan vara ett riskfullt, men ett välsignat äventyr. Jag ska be med en annan psalm till slut, psalm 121. De karaktäriseras ju att de är ett samtal liksom med Gud, ett inre samtal. Och det skulle jag vilja att du följer med mig i innan vi ska lyssna till en sång och gå in mot avslutningen av vår gudstjänst. Här kommer den. Jag ser upp emot bergen. Varifrån ska jag få hjälp? Hjälpen kommer från Herren som har gjort himmel och jord. Han låter inte din fot slinta. Han vakar ständigt över dina steg. Han sover aldrig. Han vakar ständigt, han som beskyddar Israel. Herren bevarar dig. I hans skugga får du vandra. Han går vid din sida. Solen ska inte skada dig om dagen. Inte månen om natten. Herren bevarar dig från allt ont. Från allt som hotar ditt liv. Herren ska bevara dig. I livets alla skiften, nu och för evigt. Amen. Inte orkar mer och allt.
på löftet om att vi har en framtid, att vi har evigt liv. Vi kan inte förlora där vi vunnit dig. Vi kan inte förlora när vi vunnit dig. Vi kan inte förlora när vi vunnit dig. Jag är på dig.
Vi säger tack Urban för den här predikan. Och kanske så har du fått höra dagens predikan och lovsångerna och är helt ny inför det här. Och du undrar vem den här Jesus vi pratar om faktiskt är. Och om du känner att du vill lära känna Jesus och öppna ditt hjärta så får du jättegärna vara med och be en enkel bön tillsammans med mig. Den kommer upp på skärmarna så ber vi tillsammans. Jesus, jag väljer dig. Jag ber att du ska flytta in i mitt hjärta. Förlåt mig för alla mina synder. Jesus, jag tror att du dog och uppstod för att jag ska få evigt liv. Tack att jag nu får bli ett Guds barn. Amen. Om du bad den här bönen för kanske allra första gången så vill vi jättegärna ge dig en bibel. Och då får du gärna skriva till oss på kontakt@smyna.se så kan vi skicka hem en till dig. Och om du undrar hur du kan engagera dig eller något annat så är det också bara att skriva till kontakt@smyna.se. Om du däremot har ett böneämne som du vill att vi fler som ber för så får du jättegärna skicka det till bon@smyna.se. Så tar vårt böneteam med sig det i veckan som kommer. Nu börjar vi närma oss slutet av gudstjänsten och nästa vecka så är vi tillbaka i vanlig ordning här på Smyna Play 11:30 med Hela Livets Kyrka. Jag önskar er en fantastisk vecka. Ta med Gud in i vardagen och han är med när krisen kommer. Ha det så bra.